Hallo allihop. God kveld, god kveld. Her er søndag. Live. Dette er for Black Diamond, som vi lykkedes fylla til slut da. Her har vi alla spots i dag. Så ska vi kopiera. Och vi ska in på random. Ska vi se. Nej, fan, reset. Så, en. 2. Kopierar vi timestampen. Klistrar in. Och lycka till. Blam. Kopierar vi dem. Och så klistrar vi in. Och där har vi kvällens dag.